Hejsan! Då var det dags igen, Willis här. Vi ska spela in ett nytt avsnitt i hur man arbetar i FreeCAD. Den här gången så ska vi jobba med 3 nya funktioner. Vi ska jobba med någonting som heter Datum Plane. Vi ska jobba med någonting som heter tjocklek. Och vi ska importera bilder i FreeCAD. Eller importera en bild. För att visa hur man kan ta in en bild och sen använda den sen som en mall när du fortsätter att bygga i FreeCAD. Så häng kvar så kör vi igång med avsnitt 3. Då har vi öppnat FreeCAD igen. Och bara som en liten information så vill jag berätta att jag använder version som heter 0.21.2 i det här arbetet, så att du vet vilken version jag använder. Och då börjar vi med att gå in i Part Design. Och vi skapar ett nytt dokument. Nu ska vi göra då den här lilla nya funktionen att vi ska lägga in en bild. Så man kan alltså skapa en bild, ta en bild på någon produkt som man vill ha och använda som en mall. Och då går vi upp på arkiv. Vi importerar och där har vi vår lilla bild. På min lilla tv-box, tagen alltså från baksidan utav den här boxen. Innan vi gör någonting mer här så går vi upp på router här uppe på vänster bilden. Dubbelklicka på den. Så får vi upp lite olika parametrar som vi ska ställa. Jag tänker bygga den här i XZ-planet. För jag tänker visa en annan funktion också i det här. Och då är det bra att använda det här planet just nu. Som ni ser så har jag använt front. Då kan du klicka här uppe på höger sida på front. Så du får fram bilden hur den ser ut. Nu är den här bilden rätt så stor. Den är alltså tagen med ett fotografi så att det blir mycket större skala. Och då kan man använda kalibrera här nere. Klicka på den. Och så ställer man sig längst ut på vänster. Och så drar man ut till höger. Och då ser vi här att den är alltså 80 cm stor bilden i skala. Och jag vet att det är 14 cm är den här stor. Där har vi nu skapat den så att den är rätt skala mot skissen du ska göra. Och då klickar vi på close. Eller okej. Vi ska jobba med 2 olika produkter. Jag ska göra en låda och så ska jag göra en upphängningskrok till den. Och det gör det att nu har vi 2 produkter i samma. Då skapar vi först en del. Vi skapar en kropp och en skiss. Och så väljer jag okej. Då ska vi ta och ställa in så att den ligger i våg. Då börjar vi med att tända på origin först. Så vi tänder den så vi har den horisontella linjen och då ser vi att den stämmer inte riktigt med bilden jag har tagit. Vi markerar router och så dubbelklickar vi på placement. Ska vi placera in den så att den ligger i linje. Och då kan man använda den här linjen tillsammans med den här linjen här nere. Så vi ser att den ligger horisontellt. Och då använder man den här Y-axeln. Z blir det. Och flyttar ner den så att den ligger. Och då ser vi att den inte ligger riktigt rätt. Vi ska flytta upp den här delen lite grann. Och då har man då rotation. Vi väljer vinklar. Och så använder vi Y-axeln. Och riktar upp den. Då ser vi att det blir lite för mycket. Så vi tar 0,5 istället var det där. Där ligger den hyfsat. Vi ska rikta in den så att den kommer också i X-axeln här. Vi ska flytta den lite till.
Vi provar så där att den ligger okej. Apply okej. Nu släcker vi Origin och så skapar vi en skiss. Och den vill jag då lägga i det här planet här. Och för att se då att den ligger centrerat så kan man ta en linje. Och så går vi och väljer den mellan här. Vi klickar på de här två. Och så markerar vi den vertikala linjen och så går vi in här uppe och ställer in begränsad symmetri. Och då ser vi att den ligger väldigt fint i linje. Vi tar bort den där. Och så nu ska vi börja skissa. Då tar vi den här rektangel, freehand rektangel. Och så lägger vi en skiss över den sådär. Vi vet att det här avståndet är 140 så vi sätter 145 där. Och vi vet att det här avståndet är 30 så vi blir 35 där. Det var det fel där. Vi stänger den där och så dubbelklickar vi på sketchen igen sådär. Det avståndet är 35. Sen ser vi också att vi har en liten vinkel här så vi ska göra boxen lite fräschare. Vi hämtar linjeverktyget och så gör vi en liten fin linje där. Vi markerar den, klickar på den vertikala linjen och så kopierar vi över den till andra sidan med det här verktyget. Får vi 2 stycken där. Och vi använder klippverktyget. Vi tar bort överskotten. Sådär. Där har vi skapat själva mallen till vår box. Och så trycker vi på close. Och sen ska vi fylla den med material. Och vi vill att det här ska vara då 147. Han är 140 men jag vill ha lite marginal bakåt och framåt. Där har vi nu skapat vår lilla själva block. Vi ska fortsätta med att skapa ett utrymme här i. Vi markerar den ytan och så går vi upp på det här verktyget tjocklek. Klickar vi på det. Då har vi skapat ett hål. Nu är den intressant. Det kan kännas som att vi har gjort ett hål rakt igenom. Men så är inte fallet. Därför att när man väljer det här tjocklek så väljer den alltid tjocklek utåt. Vilket innebär att det här avståndet som vi har här, det är det avståndet som vi satte i skissen. Så det bygger alltså utåt. Och det ser vi att det är rundade hörn här. Här kan du också välja att göra tjockleken inåt. Och då undrar du varför ser man då rakt igenom. Men det gör man inte utan själva bilden ligger alltså i botten. Men som du ser här så har den ju byggt utåt. Och det gör det att bilden ligger alltså på insidan. Däremot om jag väljer att vi ska ha den inåt, då kommer bilden att ligga längst ner i botten. Och då ser man den inte eftersom det finns material uppåt här. Men vi ska bygga utåt. Vi ska ha en tjocklek på den där på 2,2 mm tjock. Lägga en bottendel som är som en liten ram runt här. Och då gör vi så här att vi väljer en ny skiss. Och den väljer vi då i X-planet där. Vi ska ha lite referenser så vi ser vad vi bygger. Vi hämtar extern geometri. Vi lägger oss på den linjen där. Vi kan även ta
Sen går vi ner till visa snitt. Där har vi nu våra referenser som vi ska bygga efter. Vi hämtar det här verktyget, skapa polyline. Och vi ska ha en linje som går upp dit. Och vi ska ha dit. Och ner till den här punkten. Och vi ska ha den ut dit. Och så där. Vi ska kolla lite grann så att avstånden blir rätt. Kan dra ut den lite grann där, så där. Och så tar vi det avståndet och det avståndet. De ska vara lika. Och vi har ett avstånd där som vi kan bara godkänna. Vi behöver inte alls. Vi har ju ritat in den så vi vet att det är rätt. Och så trycker vi OK. Och så släcker vi den. Vi markerar vår sketch och så klipper vi ut den. Så. Och så godkänner vi och så tar vi bort bilden. Så ser vi att vi har fått en lite fint snitt bakom här. Där har vi skapat då vår lilla box. Vi ska göra så där så vi ser att den ligger rätt. Nu ska vi lägga ett litet hål. Vad kan man kalla det för? En liten kåpa som vi ska då fästa den i sen. Och den vill jag lägga här uppe. Och då kommer vi till den här nya funktionen som jag tänkte visa idag. Som handlar om att man skapar ett referensplan. Eller det heter datum plane när man lägger upp den. Och då är det så här att om du väljer att tända origin här borta. Då får du ett litet problem därför att då får du skapa en oberoende. Du får en fråga att du ska skapa en oberoende sketch. Men vi ska bygga den på bodyn. Och det innebär att vi tänder den här origin istället. Så vi tänder den så vi har en referens. Vi skapar ett datum plane och då kommer det att lägga sig i XY-planet. För XY-planet är så att säga default. Det var därför jag valde att bygga den skissen i XZ för att visa hur man riktar in det här. Hade jag inte valt att bygga där, då hade jag bara behövt flyttat upp datum planet hit upp. Men nu för att visa hur man kan rikta det, det var därför jag valde det här planet. Så vi väljer att skapa ett nytt datum plane och då ser vi att det lägger sig då default i så här bottenplanet. Och då kan man välja den här lilla markeringen, planyta. Och så vill jag ha att det ska ligga i det här planet. Och så klickar vi OK. Vi ska flytta upp den, för det här blir ju referens för nästa skiss. Här har vi datum plane, vi markerar det. Och vi trycker på placement. Och vi har y-axeln här. Så vi ska flytta den då till 100. Här. Och vi ska flytta den då upp cirka 100. Det är 140 så vi ska flytta den 100. Vi markerar datum plane. Dubbelklicka på placement. Och så har vi Z-axeln. 100. Har vi lagt upp den en liten bit där. Och så trycker vi apply. OK. Sen släcker vi origin. Där har vi flyttat upp nu våran referens där vi ska bygga vår sketch. Vi markerar den och så lägger vi sketchen där. Sen vill jag ha en liten referens här uppe.
Så vi tar och hämtar en sån referens, extern geometri, och så klickar vi på den. Och så går vi ner till skissen. Så vi lägger oss precis där vi har skissen. Och vi hämtar det här verktyget. Det heter det här, skåra heter det här. Och vi skapar en liten sådan skiss. Vi ska ha ett avstånd på den där på 20. Förlåt, vi kan minska den, det har varit lite stort. Dubbelklicka på den igen och så sätter vi 8 istället. Så där. Så vi har 8 millimeter att spela på. Vi lägger upp den på den här referensplanen vi har gjort. Markerar den punkten. Vi går upp till referensplanet och så använder vi det här verktyget där man flyttar punkt mot linje. Så vi har flyttat upp den dit. Vi har ett avstånd på den här. Den ska vara 23. Och vi ska se till att den ligger centrerat. Så. 23. Jag tror att jag valde lite fel där. Vi ska titta lite vad vi hade. Vi ska ha den inte 23. Vi ska ha en 35. Vi ska bara mäta här, ska vi se. Den är 35 är den. Så vi ska ha den. Vi sätter den på 35 istället. Så där. Vi hämtar det här verktyget. Slutpunkter och periferpunkt. Vi lägger oss på våran referensplan. Och så skapar vi en liten, ska visa hur den ser ut här. Någonting sånt. Vi markerar den och den vertikala linjen och så kopierar vi en likadan på andra sidan. Vi gör en till som är åt andra hållet. En liten snygg båge sådär. Markerar den. Klickar på vertikala och så lägger vi över en likadan. Och här ser vi då att de inte gick ihop riktigt. Markerar vi de 2 punkterna och så lägger vi ihop dem. Vi ska snygga till dem lite grann, men vi ska börja med att lägga att den punkten och den punkten är vertikalt mot varandra. Vi tar den och lägger dem vertikalt mot varandra. Och sen hämtar vi en linje. Och så bygger vi ihop den. Sådär. Vi ska bygga ihop här nere också. Vi markerar de här 2. Vi gör likadant. Där ser vi att den inte har lagt sig på den horisontella. Vi lägger ner den där. Och så bygger vi ihop den med den punkten. Här kan det vara lite skarpa linjer emellan. Då gör vi så att vi väljer den här punkten, eller den linjen och den linjen. Och så lägger vi ihop dem så att de blir tangents, alltså att de ligger ihop och blir snygga. Och gör likadant där. Och likadant på andra sidan. Och så snyggar vi till den lite också. Kan man dra ner dem lite grann så där. Och så avslutar vi med att klippa bort den här linjen. Där har vi skapat nu en liten hållare till våran krok. Vi trycker på close. Vi släcker datum play, markerar det mellanslag. Och så markerar vi sketchen och så fyller vi material. Och den vill jag att den ska vara symmetrisk mot varandra. Och
ha cirka 20 centimeter på den. Så vi sätter 20. Där har vi skapat en liten hållare till den. Nästa steg är att vi ska göra en krok till den här. Och vi skapar då en ny kropp. Vi skapar en ny skiss. Och den vill jag då lägga i X eller YZ-planet istället. Så där. Nu kommer vi att göra en liten rough modell på den. Och då går vi in och hämtar det här verktyget Polyline. Och vi kommer att ha en liten krok här först. Det här blir som sagt en väldigt rough modell. Vi ska ställa lite andra inställningar sen. Vi ska se, där kom det en extra. Vi ska ta bort den. Sådär. Vi riktar upp de här lite grann. De här linjerna som inte är korrekta. Här ser det bra ut. Den ska vi ta också. Och de ska vara horisontellt. Sen ska vi se till att vi har alla som är vertikala. Ska snyggas till. Den tillsammans med den. Och den ska byggas ihop med den. Så då tar vi dem punkt mot punkt där. Det måttet ska vara 5 mm. Det här måttet ska vara alltså vertikalt, ska vara 5. Vi har det här avståndet. Horisontellt ska vara 5. Så går vi upp här och tittar lite grann. Det där avståndet vertikalt ska vara 5. Och den där ska vara 5. Och då kan man ta, om man nu vill kopiera, så kan man ta det avståndet. Och det avståndet är lika. Vi har det avståndet ska vara 4. Och det avståndet ska vara 2. Där har vi nu gjort vår lilla modell. Vi kan ta den där 3 faktiskt. Sådär. Och det viktigaste är nu att när man då flyttar ner den här så ska den gå in under. Det ser ni att det är knappt. Så vi får sätta den på 2 där. Så att den går in under helt totalt sett. Vi ska lägga till en liten, vi ska ha den där, den ska vara 25. Där har vi nu skapat vår lilla krok. Vi ska ha en liten hållare. Här har det inte blivit någonting, ser vi. Så vi tar och sätter den på 22. För den här avståndet är 20 nämligen. Och det avståndet här ska vara, ska vi se vad vi hade, 65 där. Ska vi se, det avstånd här emellan ska vara 65. Och nu är det 2 stycken kvar som vi ser här som inte, om vi tittar på vänster så finns det 2 stycken som är kvar. Och det betyder alltså att den är, vi ska ta och släcka ner body nummer 1 där så vi ser. Och det har att göra med att den ligger inte i fas med våran hålkors. Så vi dubbelklickar på den.
Och så väljer man, vi kan ta bara en punkt för att den här är klar för övrigt. Så tar man den punkten där och så sätter man ett avstånd. Det kan vi bara godkänna för det är ingenting som speciellt är viktigt just nu. Och då ser vi att när vi har valt horisontellt och vertikalt, då blir den färdig constraint. Men vi är inte riktigt klara därför att den här kommer att hänga, det ska vara en liten kloss här som håller emot så att den inte kanar in. Så vi stänger där, vi öppnar sketchen igen och så lägger vi dit en liten kloss här. Så, vi tar klippverktyget och så tar vi bort den där. Vi riktar upp de här så att de är rätt. Och så ser vi då att helt plötsligt så är de här inte riktigt justerade. Men den ska vi inte ändra på så de lägger vi att de ska vara vertikala mot varandra så vi inte ändrar något mått där. Och det avståndet, det ska vara 13 millimeter. Och det avståndet ska vara 10. Och den ser rätt så bra ut. Så den lägger vi att den är korrekt. Kan bara markera de två. Så där. Då har vi skapat den. Fully constraint, nu syns det. Här ser man då nackdelen med att man byter bakgrund och byter olika. Man ser inte modellen riktigt där. Så vi markerar den. Och fyller den med material. Och vi kom fram att det var 35 så vi tar 33 så att den passar ordentligt. Så vi tar 33. Där har vi skapat vår lilla krok och upphängningsanordning. Här kan man snygga till dem lite grann. Nackdelen med att snygga till dem och få exempelvis, vi trycker close där och så markerar man den och väljer att den ska vara rundade kanter. Det är när man skriver ut det på skrivaren så får den lite bekymmer med de här kanterna. Det brukar gå rätt så bra men jag kan ju nämna i alla fall att det kan bli lite bekymmer ibland när man väljer. Så vi är likadant där. Vi markerar den här ytan också. Där har vi snyggat till vår lilla krok. Så där kommer den se ut när han hänger uppe. Och då ska vi skriva ut de här. Då ska vi titta på dem sen hur de ser ut. Så jag kommer åter när vi har hängt upp boxen och så får vi se hur det kommer att passa. Hoppas du har varit nöjd med den här genomgången. Och vi kommer åter med en ny produkt. Så den här gången pratar vi alltså om datum plane. Hur man kan justera och jobba och flytta själva skissen. Var man vill lägga skissen någonstans. Hur man bygger ett hål så här. Klipper ut. Och hur man lägger in en bild. Att använda som en mall. När du ska skapa produkter. Så hoppas det här har varit till glädje. Och jag återkommer som sagt med en bild sen hur den här blev när den är klar. Så ha det gott och så hörs vi.